Kan du berätta, vad är det för film som vinner Svenska kyrkans filmpris här? Flickan som räddade mitt liv av Hogir Hirouri, som handlar om flyktingar i Irak. Hur kan du beskriva den här filmen? Den skiljer sig från många andra filmer, tycker jag, därför att den här kommer så nära människor. Det blir ett väldigt individuellt perspektiv på ett bra sätt. Man kommer nära och förstår verkligen traumat. Varför är den värd kyrkans pris? Därför att den just visar på medmänsklighet. Ska jag ta vara på min broder? Den frågan. Och här är ju svaret otvivelaktigen ja. Hogir Hirouri är inte bara en betraktare utan låter sig engageras av konflikten i kurdiska Irak. Ett medmänskligt val som blir ett konstnärligt val räddar även hans liv. Beredd att ge vidare kameran och tolkningsföreträdet till andra ser han var och en av oss som en medmänniska i flickan som räddade mitt liv. Det är väldigt förväntat. Jag är jätteglad för det, såklart. Tack.